Hej, jag heter Marcus. Jag är snart 15 sommar gammal. Jag har aldrig haft en flickvän i mitt liv. Och jag söker en tjej att umgås med. På fritiden så spelar jag golf. Och det tycker jag är kul. Och jag åker också skateboard. Det är tufft. Jättetufft. Ja, och sen så lyfter jag skrot för att bli stark. Som var dött växt till liv. Det kan också vi. Tycker jag är rolig, då är det kul. Så länge vi andas. When something happens in South Central Los Angeles, nothing happens. It's just another nigga dead, dead, dead.